Jag bad er ställa frågor på Instagram. Så jag tänkte under hela dagens gång idag så ska jag svara på lite frågor som ni sänt. Vad är det värsta med att dela med sig av sitt liv på tuben? Alltså, mitt batteri typ bara la av och hela kameran slutade funka, så allt jag sa försvann. Vad kul! Men det värsta är att så här, alla vet vem jag är, och att bli igenkänd och liksom få massa uppmärksamhet, för att jag tycker inte om det, har aldrig tyckt om. Jag startade liksom inte min YouTube-kanal för att jag skulle bli känd. Nummer två är att folk har svårt att så här förstå att om man till exempel ser en vlogg, en av mina vloggar, så är det 25 minuter. Det är 25 minuter av min dag. Där är 24 timmar på ett dygn. Jag tror att folk har väldigt svårt att förstå att allting som händer på de 25 minuterna, det är inte allting som händer i mitt liv. Jag visar inte upp varenda liten del. För då hade ju vloggen varit 24 timmar lång. Ingen av er som tittar på mig vet om jag går igenom någonting jättejobbigt. Och så är det liksom för alla människor där ute, även om man inte delar med sig av sitt liv. Ingen vet vad någon annan går igenom. Och personen i fråga kanske väljer att inte visa det. Och man har ingen skyldighet att liksom berätta eller visa sådana saker om man inte känner sig bekväm med det. Och så kan det också så här hända jättemycket roliga saker i mitt liv som jag heller inte väljer att dela med mig av. Jag kanske så här tränar varje dag. Men jag har inte med det i mina vloggar för att det är inte någonting som jag känner är viktigt att visa för någon. Och då kan det bli lite så här frustrerande när folk försöker typ ge en tips om saker och sån här grejer. Om vi tar träningen som ett exempel, då kanske folk skriver en massa, åh, du borde träna varje dag, du borde göra det här hade varit så mycket bättre för dig. Men de här personerna vet ju inte om att man kanske redan gör allt det här, bara att det är ingenting som man så här är intresserad av att dela med sig av. Och sen också att det är väldigt lätt att så här, att andra människor tror att de känner personen som syns på sociala medier. Nu försöker jag liksom inte så här fejka mig själv på något sätt. Jag försöker vara mig själv när jag vloggar och jag försöker inte hitta på någonting direkt så. Men jag tror absolut inte att man har samma uppfattning om mig om man träffar mig i verkligheten som när man tittar på mina vloggar. För det är inte samma sak. Och sen så tror jag också att man kan få en konstig uppfattning av andra människor. För av någon konstig anledning, där kan ni sitta, så är det väldigt många som så här har fått för sig att exempelvis Sebbe är en hemsk person och behandlar mig dåligt. Vilket jag så här absolut inte kan se. Och jag kan inte förstå var folk får det här ifrån. För jag som träffar Sebbe flera timmar om dagen och liksom lever med honom vet ju om att han liksom är den mest snällaste, hjälpsammaste, liksom älskar mig över allt annat, skulle göra allt för mig. Jag kan inte förstå var folk får det ifrån. Och då kan det vara lite jobbigt att läsa sådana kommentarer där folk liksom vill försöka få honom att framstå som en hemsk person när det absolut inte är sant. Jag tycker det är jobbigare att läsa så här elaka kommentarer om någon person i min närhet som jag tycker om, än om när folk skriver saker om mig. De har liksom inte bett om det. De bara råkar finnas i mitt liv och syns i min vlogg. De har liksom inte bett om att någon ska ha en åsikt om dem. Väldigt många tror liksom att de känner influencers som de tittar på. Men jag kan säga att i väldigt många gånger av fallen så är inte den personen alls som någon tror. Alltså mängden människor som fejkar sina liv, fejkar sina personligheter, spelar en annan roll på sina sociala medier. Alltså, det är så många personer som gör så. Jag säger liksom inte att jag gör inte det. Men man får alltså det är svårt så här att få en hel uppfattning på hur någon är bara genom att se en liten del av någons liv. Och det kan vara lite jobbigt, för att då blir det mycket så här att man kan få mycket hat för saker som man bara så här, varför får man ett hat för det här? Någon hatar
på någon i ens liv som man bara, jag förstår inte allt vad de har fått det här ifrån. Man får kommentarer om att man typ gör saker fel och bla bla bla. Även fast personen i frågan inte har någon aning om varför det skulle vara på något sätt. Alltså så, ni vet att folk lägger sig väldigt mycket i när de inte har en endaste aning om vad det egentligen handlar om. Det är väl de värsta sakerna, tycker jag. De grejerna kan vara lite jobbiga i perioder. Särskilt när jag får mycket typ hatkommentarer och sånt. Det kan vara lite jobbigt i periodvis. Men alltså det positiva väger mycket mer än det negativa. Så det är inte så att jag fokuserar så jättemycket på det negativa. Tänk att om någon månad så kommer allt här vara helt grönt. Tagga. Där inne ligger där ett så här våffelcafé. Och ända sedan jag flyttade till Helsingborg så har vi sagt att vi ska gå dit där och äta våfflor. Och nu har vi bott här i några år. Men alltså den här våren så ska vi fan gå dit där. För jag, alltså vi måste ta tag i det. Nu ska vi se om jag kan läsa och böja samtidigt. Hur funkar det när ni har olika inkomster? Jag gissar att det skiljer sig då Sebbe verkar jobba mycket. Alltså Sebbe jobbar inte mer än någon annan som har ett heltidsjobb liksom. Jobbar mycket skulle jag väl inte säga. Dock så tjänar han väldigt mycket mer pengar än vad jag gör. Och därför betalar han också väldigt mycket mer än vad jag gör. Och det funkar väldigt bra för oss. Jag hade ju liksom gjort samma sak för honom. Om det hade varit ombytta roller. Och det blir ju lite så när man liksom, när man är ett par och bor tillsammans. Man får liksom ställa upp för varandra och hjälpa varandra. Och det är liksom ingen av oss som tycker det är konstigt. Jag känner att man får vara lite flexibel med sådana saker för senare i framtiden när det liksom mer kommer jämna ut sig. När vi liksom, ja men ungefär har samma inkomst. Då får man liksom göra om det lite mer. Om någonting skulle hända, om någon blir sjuk eller liknande. Man kan liksom inte, alltså allt är liksom inte svart och vitt. Alltså det har hunnit bli så himla mörkt redan. Men det har typ varit mörkt hela dagen för det är så mulet. Jag tänkte plocka undan här lite. Men jag tänkte innan jag gör det. Jag ska sätta er på ett bra ställe. Så ska jag köra en till fråga. Vad är dina planer 2023? Så mina planer det här året. Lite roliga saker som vi har tänkt hitta på. Jag och Sebbe fyller år ungefär samtidigt. Så vi tänkte vi ska typ ha någon fest när vi fyller år. Vi har faktiskt redan planerat midsommar. Alltså det är helt sidosjukt för att vi brukar vara sådana som bara dagen innan bara, ja, vi kanske skulle hitta på någonting. Och det är endast för att vi ska passa mina föräldrars katt. Och då ska vi vara hemma hos dem. Då tänkte vi att vi skulle fira midsommar där. Så vi har bjudit in våra vänner till deras hus. För vi tänkte att det var perfekt för då kan vi vara utomhus, vi kan grilla, det finns sittplatser till alla, det finns en pool. Så det tänkte vi att det blir perfekt. Sen så har vi tänkt att vi ska gifta oss och sen så har vi tänkt att vi ska åka på en resa. Det är jag mest taggad på hela året faktiskt. Det är att åka på en resa. Och sen så här, mina personliga planer. Jag har tänkt att jag ska liksom köra fullt ut på YouTube på heltid som jag gör nu och försöka liksom uppdatera så mycket som det bara gör. Jag tycker om de här dagliga vloggarna som jag gör, så det är liksom det jag tänkte att jag vill fortsätta med och bara köra fullt ut på det. Jag vill ju väldigt gärna testa på medicin för min ADHD, men jag vet inte hur det går där. Vi får se hur det blir. Det är väl typ mina planer det här året. Alltså jag är så torr. Jag måste smörja in läpparna. Alltså nu i helgen så ska Madde och Leon komma hit. Och vi ska lana. Och
vi så här hade lite diskussion, var ska vi sitta och bla bla bla. Och så kom jag på det att om jag plockar undan på mitt skrivbord så kan de bara sätta sina datorer här. Skrivbordet är lite bättre nu, men jag ska sitta här och redigera. Jag har fortfarande inte fixat den stationära datorn än. Jag ska systemåterställa den och allt möjligt. Så jag sitter fortfarande med laptopen. Men jag ska redigera imorgon, så jag behöver liksom alla de här grejerna. Men efter jag gjort det så ska jag liksom ta bort allt det där så att det får plats grejer liksom. Den här pissdammsugaren. Som vanligt när jag börjar dammsuga så händer det där. Alltså jag såhär, det är varenda gång jag tar fram den jävla dammsugaren. Så tar batteriet ut när jag ska använda den. Nu blev jag sugen på banankaka. You're such a nice Jag tänkte att jag skulle kombinera de här två frågorna. Hur ska ert bröllop se ut? Kan du inte dela med dig av all bröllopsplanering? Alltså vi har inte direkt hunnit planera så jättemycket. Vi har lite så här fastnat i vad vi kan göra. Vi ska ju ha vårt bröllop, alltså själva vigseln, i rådhuset här i Helsingborg. Och för att få lov att boka det så måste man ha vigselbevis och gjort hindersprövning. Den är bara giltig 4 månader. Av någon konstig anledning. Så vi har liksom inte kunnat fixa med det. Och skicka in det. Och vår tanke är ju att vi ska gifta oss i juli. Och det blir lite så här när vi lyckas få tag på en tid. Det är lite så man får ta vad man får typ. Och i och med det så har vi liksom inte så här direkt planerat något mer. Och i början så tänkte vi att vi skulle köra liksom vigseln. Och då bara ha liksom vår närmsta familj närvarande och göra det en helg, och sen helgen efter tänkte vi att vi skulle ha liksom en fest för vänner. Men vi har tänkt om där, vi kör allt på en och samma dag. Vi behöver inte dra ut det så jävla mycket. Vi kör vigseln och då är det liksom familj som närvarar, och sen så en fest på kvällen liksom. Hur jävla kul är det att vara på vigseln egentligen? Det är inte så att det är någon som tycker det är kul att titta på det. Så vi besparar våra vänner att behöva sitta där och ha tråkigt. Vi har bestämt vad vi ska äta. Vi vill ha smörgåstårta, för det tycker både jag och Sebbe är gott. Jag har ingen aning om vad jag ska ha på mig. Och jag kommer troligtvis köpa mina kläder typ veckan innan. För sån är jag. Men jag vill ha någon liksom väldigt, väldigt simpel vit klänning. Typ, alltså en vanlig typ vit sommarklänning egentligen. Vi kommer inte behöva köpa någon vigselring. För att jag ska inte ha någon. För mina fingrar, alltså de svullnar upp så himla lätt. Och då blir de liksom dubbelt så stora. Så jag kan liksom inte ha ringar. För att jag behöver ha en jättestor storlek om det ska passa när mina fingrar är svullna. Men sen när fingrarna inte är svullna så ramlar liksom ringarna av. Så jag tänkte att jag skulle tatuera in en ring. Vi får se hur det går med det. Och sen vill jag inte ha någon ring överhuvudtaget. Där sparar vi pengar. Vi ska liksom ha så här bröllopsfesten här hemma i lägenheten. Och sen så tänkte vi att vi skulle gå ut på kvällen på något ställe, vet jag var. Och det är väl typ egentligen allting vi har så här tänkt. Men det är ganska oplanerat än så länge, för vi vet liksom inte, alltså vi vet ju inte när det kommer att bli av. Och vi hade ju liksom tänkt i förväg att vi typ, ja men vi skulle skriva
vi ska inte skicka ut någon inbjudan för det känns väldigt onödigt. Men så här, skicka ett sms till alla som ska komma att det blir det här datumet. Det tänkte vi liksom att vi skulle göra i januari. Så att så här folk liksom ändå kan planera lite runt omkring det. Men det är väldigt svårt för oss att göra det nu. För vi själva vet inte ens när det blir av. Men jag tänker lite att vi tar det lite som det kommer. Det är liksom ingen jättestor tillställning. Så det är inte så att det är så svårt att få ihop. Det här är inte min kvällsrutin. Det här är min morgonrutin. Alltså jag har noll koll. Nu går jag tillväga för att få en ADHD-utredning. Vet inte vad jag ska göra. Alltså jag kan ju bara så här berätta om min egen erfarenhet. Och jag sökte liksom vård på vårdcentral i typ 5 års tid. Har inte någon positiv upplevelse. Där har träffat på väldigt mycket otrevliga läkare och annan vårdpersonal. Och liksom ingen som så här tog mig seriöst. En läkare här på vårdcentralen som jag går på nu som ändå så här var villig att lyssna och liksom faktiskt skrev en remiss vidare. För det har aldrig hänt innan. Men hans remiss sög. Alltså där stod ju typ ingenting i remissen. Så jag inte sa att de liksom. Där fanns liksom inga underlag på varför jag så här skulle ha en utredning liksom. Och den enda anledningen liksom till att det blev gjort. Det var ju för att jag bad om det. Jag har ju liksom så här själv fått lista ut. Att det var det jag led av. Då har jag liksom inte. Det har liksom inte kommit fram genom något läkarbesök eller något besök hos någon terapeut eller liknande, utan det är bara jag som har kommit på det själv. För min erfarenhet så måste man liksom, alltså man måste själv typ läsa på om alla diagnoser som finns typ och försöka sätta en diagnos på sig själv och sen föreslå det. Och det jag gjorde var att jag skrev en egen remiss till psykiatrin där jag skrev liksom alla problem jag har, och jag hade så här skrivit upp i mina anteckningar i mobilen så här saker som jag så här enkelt kom på som tyder på att jag liksom skulle ha ADHD och skickade det till psykiatrin, och sen så fick jag lov att komma där på samtal, och sen så ställdes jag liksom i kö till en utredning, och jag behövde faktiskt inte stå i kö allt för länge. Man kan ju liksom så här stå i kö i flera år. Men det var den vägen jag gick. Alltså. Ja, jag skulle säga att göra sin research själv. Skriva en bra remiss själv. Där man liksom så här. Den här symptomen har jag. Och därför är det det här. Alltså att man då beskriver liksom problemen man har. Och varför det skulle vara ADHD liksom. Och skriver många punkter och liksom varför det försvarar ens liv eller vad man ska säga. Och skicka den remissen till psykiatrin. Om man har turen, om man typ får träffa någon bra terapeut eller psykolog eller läkare som liksom kan hjälpa en med det och kunna skicka remissen så är det ju jättebra också. Men jag har tyvärr inte haft den upplevelsen, utan jag har tyvärr bara haft ganska dåliga upplevelser. Sen vet jag inte kanske om de typ så här tycker att man kanske kan få avslag på det i och för sig om man aldrig har sökt vård innan på något annat ställe. Man kanske behöver typ visa att man ändå har så här gått till vårdcentralen och alltså lite så varit hos någon psykolog, och att man liksom visar upp att man har sökt annan vård, för att ja, jag vet inte, det kanske behövs göras. Alltså jag hade ju gjort det så många gånger innan jag skrev min egna remiss. Och det kan de ju säga i journalerna, så man kanske behöver göra det innan. Men ja, alltså det som hjälpte mig var att jag själv skrev en remiss helt enkelt.
Jag har färdigt 2 TikToks, men nu dog min laptop. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.